Välkommen hit, Helena. Hej, tack. Vad roligt. Du ska få skrapa triss idag. Ja, verkligen. Hej. Jättekul. Känns det bra? Ja, det känns bra. Lite nervöst det där, klart. Ja. Är nervöst över summans storlek eller närvaron här i tv? Det är nog lite blandat, tror jag. Varsågod och ta en lott, så kanske vi kan förkorta denna pina. Och du kommer från Västervik. Ja, precis. Hur går det med bygget där nere i hamnen? Jag tror inte det har kommit igång riktigt. Har det inte alls? Nej. Men det blir väl, hoppas vi. Det var länge sedan vi hade någon stor vinst. Var det? Ja. Jag kommer inte ihåg. Du måste ju ha förstuderat här under några veckor, antar jag. Ja, absolut. Det har man gjort. Ja, jag ser det, för du har gjort väldigt snygga naglar också. Ja, tack. Med fransk manikyr som precis. Du har koll på det här. Ja, ja. Absolut. Det här var en bra första rad. Det var ju en väldigt bra. Mm. Då får jag hoppas att det håller i sig. Ja, en hundringen där ligger och lurar. Och så en 50 000 såklart. Ja. Mm. Aha. Har ni kunnat ha lite trevligt här i stan då? Ja, det har vi absolut. Det var en god middag igår kväll. Och trevlig hotellvistelse och sådär. Mm. Och är den slut eller åker du hem till Västervik? Vänta. Ja, du har två på 100, två på 50. Det är allt möjligt här. Ja. Okej. Okay. Trumvirvel. Och det blir 100 000. Ja, det var inte jättebra. Så tokigt. Nej, jättebra. Ja. Jag är jätteglad för det. Tack. Hälsa och, maken och barna. Tack så mycket. Var ska ni åka då? För det blir väl resa förstås. Vi har inte riktigt bestämt än. Det blir någon resa med barnen och deras respektive. Så. Har jag tänkt. Ja, respektive? Du pratar inte riktigt. Nej, jag är sörmlänning i botten. Så att det är väl det som ställer till det. Synd. Ska ni fira alla hjärtans dag eller hur förhåller du till den högtiden? Jo, jag tycker det är lite trevligt. Brukar ge någon liten present till barnen och sådär. Mm. Äta någon middag och sådär. Umgås ihop. Mm. Trevligt. Mm. Ja. Vi önskar en bra alla hjärtans dag. Ja, detsamma till er. Mm. Och tack, vi vänder oss upp mot nyheterna.